Hela. Ken, vad är din favoritsmak? Av bilar? Vilken färg? Vilken färg? Grön, vet du varför? För alla är samma! Nej! Visste du inte? Det är inte alls så. För jag som har gått runt och försökt välja er favoritsmak. Alla bilar är samma smak. Jag tror faktiskt inte the facts gonna come up over here. A screenshot from Google. Va? Ja bro. Jag vet, det är så här. Den gröna smakar päron. Nej. Den vita smakar vanilj. Nej, nej. Den rosa smakar... Det heter psychology. Ska smaka den vita? Smaka den bro. Tänk på päron nu, den kommer smaka päron. Det är jätteenkelt. Den smakar inte päron. Jo bro. Shish, tänk att man kan styra ens hjärna såhär enkelt. Han smakar ut. Varför smakar det ut? Alltså. Nej, den smakar inte samma. Kan googla det. Bro, den smakar inte samma. Du måste... det är det. Ja. Så ni som har gått runt och bara, nej jag vill ha en grön. Jag vill ha en röd. You played yourself. Smakar samma. Ah, ja. Hej allihopa, hur mår ni? Hoppas att ni mår bra. Hoppas att du mår bra. Mitt namn är Ken, jag är 23 år gammal. Vad heter du? Jag heter Abbe, Abelito, Abenizer. Och jag är 2 år yngre än Ken. Han är 2 år yngre än mig. Det som är väldigt framstående med ditt namn är att den återspeglar någonting. Vad är det den återspeglar för något? Ditt namn återspeglar någonting. En betydelse, eller? Mitt namn återspeglar dig. Mig? How is that possible? Vad ska mitt namn återspegla? Din skapare. Jaha. Min men, pappa. Too late. Min mamma. Too late. Alltså helt ärligt, vi har haft en lång dag. Abba har varit i skolan, jag har varit och skrivit lite. Han har inte gjort något. Men jag har haft en lång dag. Okej. Okay. Ken har förberett sig inför något som ni kommer se alldeles snart också. Något stort händer snart i Kens liv också. Hur som helst, det jag har gjort, jag har suttit i klassrum, inget speciellt med det. Men Ken, innan vi går vidare, det här med namn, jag tänkte på något. Vad tänkte du på? Jag har en vän som brukar tycka att, eller jag har hört från flera vänner, att det är fel att använda smeknamn. Fel? Ja. Okay. För att namnet du fick är en, det har en betydelse. Jag fattar. Och det är så här en typ deklaration varje gång man ser det. Ja, jag fattar. Så vad är din fråga? Är det fel att säga använda smeknamn? Varför kallar du inte mig Ebenezer? Varför säger du Abbe? Mitt namn har betydelse, bro. Ja, du ser. Du ska vara min vän. Sheesh, man. Sheesh. Jag fick lära känna det som Abbe och inte Ebenezer. Det är min argument faktiskt. Lever jag inte upp till mitt namn? Det är mitt argument. Antingen var det du själv som presenterade till Abbe till mig. Är du? Så allting, jag tror allting bara... Okej, nu ska vi göra den stora grejen liten. Är det fel att använda smeknamn? Absolut inte. Jag tror också smeknamnen har också en speciell betydelse för den som kallar den andra personen med smeknamnet. Så om jag kallar det Abbe, det betyder någonting. Vad betyder Abbe? Det betyder någonting för mig. Aha, okej. Okay. Yeah. Så det är som att man kallar sin partner för älskling. Okay, nu är det kanske inte lika grov sådär. Eller har du någonting att säga? Nu är det kanske inte lika grov sådär, men it's like, det betyder någonting för mig. Nej, det är inte samma sak. Älskling har en betydelse, Abbe har ingen betydelse. Klart det har en betydelse. Ska jag bara, du får kalla mig Abbe. Anyways. Alltså jag lovar, jag bryr mig inte. Det är bara att jag ville försvara dem som tycker det. Okej. Ja, Abbe. Ja. Ska jag kalla dig Abbenizer nu? Framöver. Nej, KD, du behöver inte göra det. Varför kallar du mig KD, bro? Who's that? Who's KD? I don't know. Maybe like... Vem är det? Alltså det är fett roligt, Abbe. Alltså. Yeah. Okej, okay. Så det vi ska göra idag är helt enkelt att vi ska prata. Vi ska samtala. Wow, flash news, om, vi ska prata. Vi ska prata om ett ämne. Eller inte ens ett ämne. Nej. Vi ska prata om en process. Okay. En process. Du vet, för jag tror så här, allting börjar alltid med en process. Så, vi ska prata om en process som varje man behöver gå igenom för att bli den de var födda till att bli. Lite backstory. Lite backstory. Vi kommer ha någonting så kallad manskonferens. Yes, där vi ska få lyssna. Vi ska få lyssna på fantastiska och underbara och livsförvandlade undervisningar om vilka vi är. Alltså männen. Vad är en man? Finns det en skillnad mellan en man och en pojke? Är det bara ålder? Med andra ord helt enkelt så ska detta handla om from boys to men. Yes, Abbe. Är det något du vill tillägga? From boys to men, nej, ingenting. Let's go. Okej.
Anser du dig vara en pojke? Okej, måste vara seriös. Så, hur kan den processen gå till? Alltså, okej, så vi alla... Vi föds ju som män. Det är vi. Men. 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 Vi blir pojkar. Men. Sluta, snälla. Så, vi föds som män. Men processen börjar med att vara pojke. Sonskap, kan vi kalla det. Mm-hmm. Ja, men vi kan berätta lite från vår egna erfarenhet om vår resa from being a boy to turning into a man. Yeah. And how that's gone for us. Yeah, because... Nej, men för att... manskapet i vårt samhälle, i vårt land, är någonting som blir attackerat kontinuerligt och väldigt frekvent, right? Mm. Manskapen, om vi bara kollar på sociala medier, nyheter, kulturen, även många gånger, det är saker och ting som helt enkelt förändras. Därför baserar man manskapen på kulturen, sociala medier, trender, så innebär att det kommer alltid förändras. Mm. Så därför blir frågan, vad är en man? Mm. Och jag antar att vi kommer behöva gå utifrån The Bible. Hur allting började. Okay, Vår skapare. Yahweh. Nej, men vad innebär det helt enkelt, Abbe? Hur har processen sett ut för dig att gå från pojke till man? Vad är det som utmärker en pojke och vad är det som utmärker en man? Mm. Vad finns det för skillnader? Alltså, jag skulle säga först och främst är en man... en man är en person som har en väldigt viktig roll i samhället, men också i en familj. Vet du, jag lyssnade på någon... Det kan jag nämna. Jag lyssnade på någon, eller kollade någon video. Det var en sån här... Jag tror det var en pedofil som tar barn, typ. Och han förklarade... Han hade gått fängelsestraff, han var klar, han var reformed, allting. Han var ute och han förklarade liksom hur han brukade välja vem han skulle attackera. Mm-hmm. Och då sa han att han kom inte nära ett hem om han såg att det fanns en manlig figur i hemmet och om de var troende. Mm-hmm. Så de gick, men såg han typ att det var en single mom med sina barn, då var det en enkel prayer för honom. Mm-hmm. Alltså det är klart, det är både fysiskt, men jag tror också det finns ett ingivande av respekt och auktoritet när en man finns i ett hem. Jag fattar. Men sen så tror jag att för mig själv så har alltså manlighet varit... Jag har fått se många vara förvirrade. Speciellt i den tiden vi lever i. Jebra. Åt båda hållen. Alltså både åt det här extrema hållet där man tror att manlighet handlar om... men jag ska vara macho, jag ska vara tuff. Jag ska såga dig, jag ska gå in i dig. Och genom att trycka ner andra så trycker jag upp mig själv. Mm. Det tankesättet har varit väldigt nära till hands med dem jag har växt upp med. Samtidigt åt andra sidan har jag sett, alltså det kanske inte är i min närhet, men man ser det i sociala medier och sånt, när man typ bara gör en man till en kvinna. Alltså rent sagt. Alltså man bara tar bort allt det som har karaktäriserat en man och bara dratt bort alla linjer och alla ramar som har funnits för att låtsas som att liksom det inte har en definition. Mm. Så jag växte upp under en väldigt, väldigt, väldigt förvirrad... Alltså jag tror inte det har varit mer förvirrat än det är nu, to be honest. Alltså jämfört med våra föräldrars tid, typ. Ja, jag fattar, absolut. Ja, som du säger så tror jag också väldigt mycket av att... vi blir mer och mer och mer förvirrade i samhället vi befinner oss i, eller landet vi befinner oss i. För helt enkelt, grunden ligger i att ju längre bort vi kommer ifrån Gud, desto mer förvirrade blir vi. Mm. Ju längre bort vi kommer ifrån Gud, desto längre bort kommer vi ifrån vilka vi egentligen är. Så om det är en man i hela världen vi vet om, vi kan studera och vara säkra på att den här mannen var en person som erövrade och verkligen bar manskapen. Hey. Det är bara Jesus. Han var bara den perfekta mannen. It's Jesus. Han var den perfekta bilden av Gud. Christ. Yes. Son of God. Yes. Och vi, för att erövra vår manskap, behöver vi bara kolla på honom. Yep. Första Petrus brev 2 någonting säger att 2 någonting. Första Petrus brev 2 någonting säger att basically... Det står inte någonting i min bibel.
att han är den som gick före och så att vi kan vandra efter hans fotspår. Som med andra ord, och detta gäller ju alla först och främst. Det gäller ju alla först och främst. Men om vi bara kollar på manskapen. Det var Jesus helt enkelt. Han bemästrade manskapen. For real. Like for real, for real. For real, for real, for och real. Det Jesus visar oss är att ödmjukheten råder. Han visar oss att kärleken, ärlighet, förlåtelse, ärlighet, ärlighet. Ärlighet är väldigt viktigt. Alltså det är det Jesus visar oss helt enkelt. Och en man är en ovärderlig skapelse. Det går inte att ge värde till en man. Det går inte att säga du är värd 1 miljon kronor. Du är värd så här många kvinnor. Du är värd den här karriären. Du är värd så här mycket pengar. Nej, det går inte. Varför det? För ingen kan sätta värde på en man som de inte har skapat. Det är bara skaparen som betalade det priset för en man. Sheesh, kolla vad min stor skrev. Ouch, bro. Mitt i där också. Du blev helt chockad, bro. Jag blev helt chockad. Wow, Kosta. Okej, jag måste gå till något annat, bro. Jag skrev så här. Ja, vill du fortsätta med den? Med Jesus, att Jesus var den som bar verkligen manskapen. Det var han som bemästrade manskapen. Och det enda vi behöver göra är egentligen bara följa efter hans fotspår. Vad gjorde Jesus när han var här? Jo, han var en man som förlät. Han var en man som var väldigt, väldigt ödmjuk. Inte bara mot andra människor, utan först och främst mot sin fader i himlen. Det där är något vi inte ska glömma. Faktiskt. Han var väldigt ödmjuk. Han visste sina gränser. När han skulle utföra den första mirakeln. När han skulle... Allt det här. Han var väldigt fullt medveten om att... vad han var kapabel till i sin mänskliga gestalt. Så det är där det börjar helt enkelt. Ödmjukheten för först och främst sin skapare. För oss män alltså. För hey guys, om vi bara ser det rakt ut. Livet utan Gud, det funkar inte. Om vi bara ser det rakt ut. Livet utan Gud, livet utan Jesus, ja. Det funkar inte någonstans. Don't work. Och det är exakt där manskapen börjar. Ta-da. Where you end and where he begins. That's where true manship begins. Yeah, Abbe, vill du kliva med någonting? Är det någonting du tänker på? Eller vill du... Ja. Jag tänkte på att du är en underbar man, Ken. Först och främst. Tack så mycket, Abbe. Varsågod. Jag uppskattar det faktiskt. Det är du också. Anyways, Jesus, hans ödmjukhet och motsatsen av ödmjukhet är stolthet. Och stolthet är... Det männen brottas mest. Yes. It's a big battle. Yeah. I know I can do this. I got it. I don't need nobody. Speciellt också om man har blivit sårad. Det kan vara liksom tjejer, det kan vara vens pappa, det kan vara vänner. Alltså man kan ju bli så här stabbed in the back av olika personer. Och om du tror att okej, jag behöver inte någon och jag behöver absolut inte Gud om man drar det så långt. Yeah. Det kommer komma en dag då din kraft har slut. Och den dagen är inte en vacker dag. Utan att kunna erkänna, som Ken säger, och veta vad man tar slut själv och kunna och förtrösta sig och ropa och be om liksom kraft från Gud. Absolut. Och också att omringa sig med andra män är fett viktigt. Och något annat jag tyckte på med Jesus är att han hade en auktoritet. Att han inte var... Att han böjde sig inte om det han trodde och det han tyckte och det han visste var rätt. Beroende på vem han hängde med eller beroende på liksom... vad det, han kanske inte hade Instagram, men... Ni fattar vad jag menar. Alltså han påverkades inte av allt det där. Utan han stod stadigt för det som var rätt och fel. Så. Och han till och med, alltså många kanske har en bild av att Jesus är gullis, mjuk. Han står inte upp för det som är rätt. Men det står ju till exempel om att han gick in i templet och kastade bord. Och han gör ett rep och han börjar piska ut folk. Så det finns också en del som är såhär, ey yo, rätt ska vara rätt, fel ska vara fel. Och den rollen har vi också som män, att inte, okej, jag ser något som händer som är knas och jag låtsas som att jag inte såg det och går förbi. Utan att kunna vara den där som om inte vi då vem, for real. Nej, helt ärligt, precis som du säger, som ställer ordningen helt enkelt.
som det viktigaste av allting är bara liksom att underordna sig Gud. Mm. Och det är där allting börjar bara. För när du underordnas dig Gud så underordnar du dig vem du är. Det är där det börjar. Jag kan inte säga till Abbe att han... Jag kan säga till Abbe till exempel att det här gör det en man, det här gör det en man, det här gör det en man. Jag har aldrig skapat Abbe. För helt enkelt, jag har inte skapat honom. Jag har inte skapat honom alls. Och han har sin skapare. Och sin skapare har sina har sina ord, helt enkelt. Varför vi ser, alltså det är ju bostadligen, varför vi ser den höga kriminaliteten, frånvarande av föräldrarna och skjutningar och allting, det är symptomer av sårade och skadade män. Trasiga män, helt enkelt. Och det är inte att det är något fel att vara trasig. Ibland, helt ärligt, vi väljer inte att vara, alltså vi väljer inte det. Vi föds in i det kanske. Och ja, vi föds in i det, om man tänker nu i syndafallet och allting. Men det är inte där storyn tar slut. Förstår du? Det är inte där storyn tar slut, att vi är skadade, att vi är trasiga. Vi alla har varit där en gång i tiden och vi är människor. Någonting vi alla vet om är att vi kommer alltid behöva, vi kommer alltid behöva Gud. Vi kommer alltid behöva vår källa. Och det här är bara en princip och en lag. För ju längre bort vi springer från Gud, desto längre bort springer vi oss. Desto längre bort springer vi också från oss själva. När vi springer till Gud springer vi till oss själva. Varför det? För när vi kommer till Gud får vi veta vilka vi är. Får vi veta vad vårt syfte här på jorden är. Då får vi veta alla dessa frågorna som ingen annan kan svara. Bara när vi kommer tillbaka till vår källa. Facts. Det är ju bara det, alltså. Du vet, en mans liv, alltså om vi bara kollar hur samhället styrs idag. Majoriteten är männen som styr ett samhälle. Det här, låt mig förklara mig själv. Det här ska inte bli känsligt. Av hur ett samhälle, det ska finnas balans, och absolut. Om vi kollar på de mest fysiskt krävande jobb, vi alla vet att den höga majoriteten är männen. Om vi kollar på vad majoriteten av människorna som sitter i parlamentet, som styr landet, helt enkelt Sverige, det är männen. Alltså jag bara ser det rakt ut, känner jag. Och det jag försöker bara komma fram med detta är att jag vet inte vad jag försöker komma fram till med detta. Jag var press där, alltså. Du drar på facts, inte bara stannar, Ken. Jag vet inte, kommer du hjälpa mig eller? Jag vet inte vad jag ska säga angående det. Mm. Du vet att Thomas en gång sa någonting jättebra en gång. Han sa typ anledningen till att vi ser krig, anledningen till att vi ser alla dessa stora saker vi ser idag är på grund av att det fanns en man som tappade sin roll, som inte spelade sin roll. Mm. Det fanns en man, yep, som inte spelade sin roll. Yes. Om det är en faderfigur, om det är att man själv valde att ta en helt annan väg som man, till exempel. Och vi män, alltså helt ärligt, vi män, vi behöver förebild. Vi behöver förebilder. Och som barn, om vi inte får den förebilden av våra föräldrar, till exempel, eller av vår pappa, till exempel. Det är därför det är så viktigt att man lär sina barn att Gud... Men ja, om vi inte får den förebilden av vår pappa, till exempel, var kommer den rota sig? Hos våra vänner. Mm. Och om man hänger med vänner som gör kaos, ja, det kommer påverka ens framtid. Mm. Men jag tänker typ så här på djur, på ett lejon. Ett lejon växer upp med sina föräldrar en viss tid och sen så kan han gå ut. Varför? Han måste veta, okej, min pappa brukar göra så här när han jagar, eller så här försvarar han sitt revir. Ah. Om det lejonet hänger med, liksom, jag vet inte, bambis eller en lamm eller vad det än är, så kommer den växa upp och den kommer bete sig som ett lamm. Mm. Men det var inte menat att det var ett lamm. So yeah, it's important who you get the image from, the blueprint from. Yeah. Min största förebild som man, eller okej, okay, efter Jesus, min största förebild som man på jorden heter, vad heter han, Ken? Jesus. Ja, men förut, alltså på jorden. På jorden, Ken. Chilla, bro. Okej, okay, okej, okay. You, Kenneth, top 5. Okej,
Pastor Mikael Torebring. Hej! Shout out Pastor Mikael Torebring. Shout out Pastor Mikael Torebring. Och han har gjort en liten lista. Och vet du vad? Ja, för dig som har känt, ej, jag vet inte, är jag en man? Det finns en liten checklist som du kan rannsaka dig själv med. Yeah. Som jag, som har hjälpt mig också. Och bara, okej, var står jag faktiskt? Och så här står det. En pojke är passiv, en man är beslutsam. En pojke lever för stunden och en man planerar för framtiden. Ej, och den här kan man stanna upp vid och prata. Alltså. En pojke lever för stunden, en man planerar för framtiden. Ja. Häftigt, och det stämmer ju. Mm. För många kan manligheten kopplas med ålder. Men man kan vara 40 år och fortfarande leva som en pojke. Ja. Och sedan se en person som är faktiskt 15 år gammal och leva som en man och kliva in sin manskap. Mm. Och det här är att en pojke lever för stunden och man planerar sin framtid. Well, I guess det handlar helt enkelt om, jag ska säga leva i känslor, men ja, att leva i stunden, alltså ens begär och liksom njutning. Och the truth is that man kan tänka, det är många som tänker, ah, men vadå, jag ska ha kul nu, sen i framtiden kan jag ta tag i allt det som är viktigt. Men oavsett vad så kommer framtiden, och vissa kommer vara mer förberedda för den och andra inte. Och det du gör nu idag, det du lägger i jorden idag, är det som kommer växa upp imorgon. Mm. Och alltså det läskigaste är kanske om man inte har lagt något i jorden alls, och imorgon står du helt tomhänt, förstår du? Så därför är det viktigt att planera för framtiden. Eller om man har planterat en, ja, eller om man har planterat någonting väldigt dåligt. Ja, precis. Som man ska skörda från i framtiden. Mm. Och ibland kan man tänka sig att det handlar bara om mig, om mig, om mig. Men många gånger glömmer man att det kan faktiskt gå ner i generationer. Mm. Om det inte är du som skördar det, så är det kanske dina barn som får skörda det i framtiden. Sheesh. For real. For real, bro. Hey. Come on. En pojke, den här är viktig. En pojke letar efter en flickvän. En man söker en fru. Se till dem, ja. En man söker en fru. En man söker en fru, ja. Ja, verkligen. Söker du en fru, Abbe? Ja. En man söker en fru eftersom att han inser att både han har en roll att spela och den personen han ska dela livet med. Hon ska vara en mamma till hans framtida barn. De ska vara partners tillsammans. Och det ska inte bara vara någon som han ska liksom, vad ska man säga, ha romantiska stunder med eller njuta med, utan det är en person som han ska kunna bygga tillsammans med. Och då måste, precis som han har intagit sin position, hon också ha gjort det. Och I guess när en man söker en fru, så handlar det om att en man vet vad han söker. Mm. Det handlar inte om att vi testar det här så ser vi vad framtiden blir. Det handlar om att jag vet att jag söker en fru, därför söker jag dig. Vem är dig? Bro, vad är det? Alltså, dig, vem du än är, dig. Han söker dig. Nej, jag ska. Har du redan funnit dig, eller? Är dig en person, eller? Ah, ja. Anyways. Han söker dig. Så, han vet i alla fall vad han vill. Ja. Det är det viktigaste. Han vet vad han vill. Det är inte så här, nej, vi testar och ser nej. Utan jag vet vad jag söker efter. Yes. Och det är en fru. Mm. That's it. That's it. En pojke älskar att prata. Ja. Vissa pojkar pratar jättemycket. Typ, ja, okej, vi kan inte sluta prata. Vi öppnar kameran så vi pratar. Nej, driver bara. Vissa älskar att prata. Eller pojkar älskar att prata och män agerar. Har ni märkt de här som typ alltid bara ska prata om vad gör han, och såg du vad han gjorde, och han gör så här, kolla han tror att han ska göra det här, och han och bam, bam, bam. Så finns det de som bara kör sin egna grej. Yeah. Det är det man gör. Sanningen. Ni har varit, jag bekräftar ditt. En pojke spelar spel, en man axlar ansvar. Se till dem. Hej. En pojke gör ursäkter. Nej, förklara den där. Ska jag förklara spel? Ja, spel och man axla ansvar. Okay. För vi lever ju i ett samhälle där helt enkelt konsumtionen av tv-spel, konsumtionen av datorspel är väldigt, väldigt högt. Mm. Och det, alltså många statistiker också visar att det faktiskt också påverkar mentala hälsan. Hur spel påverkar mental hälsan. Och det är inte så positivt om man ser så. För
ju mer av dopaminkick man får, desto mer vill man ha. Och det är det vad spelet ger oss. Så med andra ord, Abbe, hur kan man skifta dessa grejerna från att vara en gamer till en man som bär ansvar och axlar ansvar? Jag tror det handlar om att man inser att man har ett ansvar. För att det är så här, okej, okay, inser jag att jag behöver, vi säger, vara en pappa till mina barn eller hjälpa min familj eller liksom ta tid med mina, jag vet inte, syskon eller med mina vänner, då inser man, ah, jag har inte tid för det här. Och helt ärligt, jag tror det, vi båda märker det i våra liv, typ så här, mm-hmm. Ja, men man kunde sitta och spela flera timmar, yeah. Så här, FIFA eller tv-spel innan. Nu, det är inte att FIFA inte är kul, alltså vi kan fortfarande spela det, men det är bara, man har inte lika mycket tid för det. Varför? För vi är mer upptagna med att, med grejer som faktiskt är viktiga att göra, alltså vi har ett ansvar. Ja. Så det handlar om att veta att man bär ett ansvar. Ja. Det handlar om att ersätta sina vanor, ersätta, yes, sina prioriteringar. Okej, okay, en pojke gör ursäkter och en man gör framsteg. Mm. A boy is always in the same place with excuses, and he's in the same place för att hans ursäkter får honom att tillåter honom att vara på samma plats. Men en man som gör framsteg, okej, okay, det finns något område i mitt liv som jag kan gå framåt i. Mm. Han erkänner att det var det vi pratade om innan, så att kunna vara ödmjuk, okej, okay, vad behöver jag liksom trampa framåt i? Ja. Nej, det är sant. Det är sant, det stämmer. För ursäkter för oss ingenstans, helt enkelt. Ursäkter för oss aldrig någonstans. Den för oss inte fram, den för oss inte, eller ju, den för oss bak, med tanke på att tiden fortsätter hela tiden framåt. Och jag antar att framsteg har ingenting med känslor att göra. Det var framsteg är. Jag tror inte framsteg har med att okej, det känns bra, nej, vi kör idag. Och det känns då, nej, det har med disciplin, det har med en djup dedikation, det har med inspiration till exempel. Så yeah, framsteg, och det är det man gör, helt enkelt. Är man en person som, det handlar inte om att skryta, det handlar inte alls om det. En pojke begär saker, en man tjänar andra människor. Mm, jag har det. Jag vill ha detta. Ge mig detta. Mamma, ska jag få glass? Men sluta, jag vill ha choklad, inte vanilj. Yeah, nej men for real. Yeah. Att vara en person som vill till att vara en person som ger. Mm. You're meant to be a resource. Eller vi tar en till. Okej, okay, whatever. You choose. En pojke ljuger, men en man står vid sitt ord. Det där är jättesant, alltså. Your word is bond. And your word is all you have. Your word is all you have. Alltså, tänk att vara någon man inte kan lita på. Tänk dig någon säger, ja, men gå och fråga Ken. Nej, men vadå Ken? Han säger bara grejer. Det kommer... Sheesh. Den gör ont, alltså. Vilken reputation. Men tänk istället att vara så här, ejo, du kan fråga Ken. Sist jag frågade honom så kom han tillbaka till mig med två. Så här, you can count on him. Yeah. Så det ska vara att avståndet mellan det jag säger och det jag gör ska vara in line. Så, och vi alla har den här svårigheten, tror jag. Det... Men det här måste minska. Exakt. Så att det hänger ihop. Liksom. Kan du förklara för dem som lyssnar i podcasten bara? Okej, det jag gör är, jag visar med mina händer att man liksom kan ha, att de är väldigt långt ifrån varandra. Alltså, det du säger med din mun och det du gör i dina handlingar kan vara två, liksom, de kan vara två olika håll. Mm. Men du vill att de ska vara centrerade, att de ska vara in line med varandra, matchade. Så att det hänger ihop. Ja. Och det, då har du uppnått manlighet på ett sätt. Och det är ju en kamp, det är inte alltid lätt. Det är inte lätt, det är ju någonting vi jobbar på dagligen. Ja. Så det är inte så här vi ser att för det ska vara en man, dina ord och dina handlingar ska vara perfect aligned. Utan det är en kontinuerlig process. Mm. Det är en process som aldrig slutar. För vi är människor. Det är så sant. Och det handlar också om att kunna säga nej här. Mm. Här handlar det också om att kunna veta, okej, okay, ska jag bara säga ja, så jag låter bra? Ska jag bara lova folk grejer? Ska jag bara säga, men jag är sån här person, jag är det här, jag är grym, jag skryter och sånt. Och sen inte leva upp till det, nej. Det handlar också om att kunna veta vad är sant. Vad är det jag kan fullborda? Yeah. Så att man inte let people down. Yeah. Det är också att vara en man. Det stämmer. Och du är inne på en definition, du är inne på definitionen av ödmjukhet, ju. Mm. Att veta sina gränser. Mm. Att veta vad man är kapabel till och så vidare. För it's like,
då ljuger man om man inte exakt. om man går utanför det man är kapabel till helt enkelt. Om man lovar saker och ting man vet att man inte kommer hålla till, då ljuger man. Då är man inte ödmjuk när man ljuger. Man kan låta väldigt snällt, men om lögnen kommer in, det blir inte ödmjukhet, bror. Så I hear you. Yeah, men det häftiga är med listan du lyfte upp. Alla de här karaktärerna av mannen, den har Jesus bemästrat. Yes! Det var fett häftigt. Den har Jesus bemästrat alltså. Och de där karaktärerna, det är ingenting du behöver jobba på när du är 35 år gammal, när du har nått en siffra, när du har nått en karriär. Utan det här, du kan börja med det precis när du föds. Oj, chilla. Okej, chilla. När du föds. Men det finns en tid att vara en pojke också och lära sig grejer. Exakt. Men så fort du är kapabel av att kunna inse de här grejerna, då... Ja. Förmodligen om du sitter och kollar vår YouTube, då är du tillräcklig ålder för att... Ja, sanning. Men det här är grejer som man... Det är en process, som sagt. Ja, exakt. Alltså till och med... Ja, vem som helst, inklusive oss, är långt ifrån liksom 100% på varje en av de här punkterna. Men det är jättebra punkter att kolla på och vara såhär, okej, which areas am I lacking in? Yeah. Vad behöver jag jobba på? Och det har hjälpt mig i alla fall. Så shout out Mr. Michael Torbring. Michael Torbring, shout out to you. Ska man säga Michael? Michael Torbring. Michael Torbring. Ja, yeah, så det är det. Det är lite det vi har gått igenom. Jag hoppas att detta hjälpte. Men om jag bara frågar Abbe, hade du kunnat berätta någonting från ditt personliga liv? Någonting du har varit med om där du har... Okej, har det någonsin funnits en sammanhang eller en situation i ditt liv där du har insett, ej, vart befinner jag mig just nu? Som har fått dig att tänka sådär på grund av ditt manskap. Låt säga du har hängt med andra människor. Du har hängt i en grupp. Du har sett hur alla har agerat. Kanske du agerade också på samma sätt, men en inre övertygelse talade till dig och bara, ey Abbe, it's not you bro. Sheesh. Är det någonting du kan dela med eller känner du liksom... Du behöver inte säga några namn och såna här grejer. Ja, det har varit många sådana situationer. Sheesh. Vadå, 355? Vadå 355? Nej, det var skönt. Jaha, varje dag eller? Det är bara så en siffra va? 356 är varje dag. Nej, 365 är varje dag. Anyways, ja, det har varit många. Okej. Men... Ja, du bara inte... lägga mig on the spot sådär, Ken. Come on, du kan lägga mig också on the spot. Okej, vi båda kan prata om det här då. Absolut. Men faktiskt, i många områden har jag insett det här. Ett område specifikt som jag kan börja med är tjejer, syn på tjejer. Jag har märkt bland dem jag... När jag växte upp så hade det oftast varit en väldigt så här nedvärderande syn på tjejer. Och det här har kommit mycket också från rapmusik till exempel. Och sen så har det bärts vidare av grabbar i ung ålder, där man mer eller mindre, ursäkta utspråket, men alltså spottar på tjejer typ. Man bara trycker ner dem. Ja, jag fattar. Och man ser dem som liksom, ja men bara någon att ligga objekt. Med objekt, precis. Någon som inte har ett värde. Och jag minns att för mig så var det något in i mig själv som aldrig kunde liksom acceptera och tåla det. Och det är jag tacksam för. Jag vet att det var Gud. Så det är en grej. En annan grej är mycket om det här med machokulturen. Att typ, men behöva vara tuff och behöva bevisa till andra grabbar och liksom behöva vara den som alltså alltid ska, jag vet inte, slåss eller whatever it is. Alltså det är viktigt att kunna stand your ground också och stå upp för dig själv. Och det dök upp sådana situationer. Men samtidigt att liksom bara för the sake of it starta upp något. Eller jag... Ja, det har varit många sådana situationer. Jag fattar. Machokulturen, alltså när... Alltså snackar vi nu om när... Vad heter han? Andrew Tate. Snackar vi om när hans våg kommer eller snackar vi om innan det? Nej, alltså långt innan. Ja, långt innan. Ja, det är ju... Det finns ju toxic masculinity. Alltså som handlar om helt enkelt att jag är man, jag är överlägsen. Och machokulturen, vad bebyggs det på? Det bebyggs på en sak som Abbe nämnde tidigare. Stoltheten. Och det är bara det. Det är bara så det är. Och om vi kollar på vad machokulturen leder till, eller har lett människor till. Vissa, jag menar, har det lett till någonting bra, machokulturen? Jag tror det har handlat i att människor blir utstötta. För det som händer är att du leker macho och folk vill inte hänga med dig.
Ingen finner dig som är någon trevlig att hänga med. Mm. Du hamnar utanför. Vad händer när du hamnar utanför? Då börjar alla bli dina motståndare. Alla blir någon du ska attackera liksom. Mm. Så jag tror att det du gör är du lägger dig själv i en jobbig situation bara. Sheesh. Rent sagt, bara så. Okej. Okay. Jag har ingenting att tillägga där. Vill du lägga till någonting mer? Inom vad? Macho. Ah, nej. Det är chill. Yes, Sirski. But thank you for sharing, man. Och det är det som sker. Alltså, där Gud inte råder, där råder så mycket annat. Ja. Yeah. Det, Abbe. Det. Okej, okay, vi kör om. Det här är ett meddelande till bara män, okej? Okay? Only the men. Hey, only the men. Ja, exakt. Tack för att ni var som, med. Du som är man, lyssna på mig. Vänta, det finns några kvinnor kvar. Jag sa tack för att ni var med. Get out of here. Let's go. Det är driv, jag älskar dig. Jag älskar dig. I love you. Okej. Det här är för alla män helt enkelt. Du ser, du som man, du är så unik. Du är så högt älskad. Så jag älskar dig. Okej. Hej, det räcker. Du är så unik. Du är så högt älskad av din skapare. Du har ett syfte här på jorden. Och jag vet, världen har inte varit snäll mot dig. Världen har inte tagit hand om dig. De har inte funnits där för dig. Kastad. Världen har inte funnits där för dig. Kastad. Därför vill jag säga, kasta världen, ja. Kasta dem, ja. Det var inte världen som skapade dig. Hey! Det var din skapare som skapade dig. Va? Det var din skapare som skapade dig. Yeah, representing. God following. Anyways, det var din skapare som skapade dig. Allt jag vill bara säga är att den dagen du kliver in i din manskap börjar från den dagen. Du kollar den här videon. Det börjar från den dagen du underordnar dig din skapare. Du tar emot din skapare. Du säger, vet du vad Gud, jag ödmjukar mig. Jag har gått höger, jag har testat vänster, jag har gått bak, men jag har kommit bara till en sammanfattning, eller en, vad kallas det? Realization. Slutsats, thank you. Och det är att jag vet fortfarande inte vem jag är. Det har slutsatsen varit när jag har varit allt det andra stället. För ju längre bort jag kommit från dig, desto mer förvirrad har jag varit. Kom tillbaka till din skapare, så kommer du att kliva in i ditt manskap. Du är unik, ja. Du har ett stort syfte här på jorden. Ey, sov inte, eh? Don't sleep on it. Don't rob us with what God has placed eller stored inside of you. Don't rob us with that. We need it. Så kliv in i ditt manskap. Var en förebild för dina barn. Var en förebild för dina vänner runt om dig. Var en förebild för din familj. Kliv in i det, like. Hey, don't sleep on it, yeah. Don't sleep. Och för dig som sover... It's time to wake up. Abbe, några sista ord till några män där ute. Till alla era män. Jag har något... Oj, förlåt. Till alla era män. Er män, jag har något att säga till er. Men jag vill att ni lyssnar jättenoga på mina ord. Jag funkar inte. Come on. It ain't easy being a man in this world. Trying to impress all of the homies and all the girls. Okej. Kommer du börja om det? Videon, okej. Jag vet inte vad det blir. Det är för nära mycket. Här. Sådär, ja. It ain't easy being a boy in this world, trying to impress all the homies and the girls. You keep on buying things to show off on social media, chasing the money, not knowing where it be leading you. Living for the hustle, and you wanna be a tough guy, so you're working on the muscles just to be accepted and approved by the big guys. Smile on your face, but it hurts on the inside. Så, vill du säga något mer då? Okej, nu vill jag faktiskt avsluta med att säga be a man. Tack och ej. Bruh. Ja, vad då? Okej, vad, be a man? Okej. Be a man, just be a man. Yo, man up. Det ska bara... Jag driver. Ja, det är kul att vara en man i den här världen. Ja, det är det. Det är jättekul att vara en man i den här världen, ja. Det är inte tråkigt, det är kul. Kliv in i ditt manskap. Tänk dig, du har ett uppdrag just nu. Det är five star hotel att vara en man. Nej, det är en 5-star hotel. Det är ingen 5-star alls. Det är en grotta. Nej, jag ska, men jag har inget mer att säga. Tack för att ni lyssnade, det har varit jättekul. Och om ni verkligen har suttit kvar och tagit emot något, så se till att ni applicerar det i ert liv. Activate your manship, your manhood.
Varför är det viktigt att ha en förebild, Abbe? Nej, det räcker inte. Jag skojar med dig! Jag skojar med dig! Okej, tack. Tack och hej. Ska jag stanna? Ja, stanna. Jag är klar. Jag ska bara. Jag ska inte hålla på någonting. Okej, tack. Tack och hej. Hej då. Hej! Innan vi går. Har vi några bibelverser vi kan tipsa? Ja, den jag läste tycker jag är jättebra att läsa. Vilken? Säg. Det är Jeremia kapitel 32, vers 2. Jeremia kapitel 32, vers 2. Det här handlar om dig. Jag har en jag måste säga. Och det är... Psaltaren 34. Okay. Läs hela Psaltaren 34. Vill du bevara ditt liv? Vill du njuta av ditt liv? Vet ni vad jag vill säga? Jag vill säga läs hela Bibeln för den gäller dig. Du chockar mig mannen. Chokladbollen. Ja, men jag vet ju hur det smakar. Chokladbollen. Let's go, can hard be a man. They ask me how to be a man. I told them look at God's hand. He took us from Egypt and gets us to a promised land. Hey, promised land. Yeah. Promised land. I don't think that these people understand. Understand. No. What it means to be a man. Be a man. Don't you know that only you, God can. Only you and God can. Only you and God can. No other man. No other man. It's not. Yeah. Okay. Let's go. Okay. Yeah. I ain't a boy. I can't be playing with toys. Yeah. I gotta raise up my voice and make some noise, yeah. Stand for what is right, I can't go no more left, yeah. Gotta realize I got a God who made me blessed, yeah. So it ain't money about no checks, now. Nah. I ain't worried about no women or having no, yeah. You know exactly what I mean, but let me get it back and pass it to my bro, that's him, yeah. And pass it to your brother. I've been eating nuggets. I've been eating all the nuggets. Nuggets, and I really, really love it. Hey, Jesus Christ, I was speeding down so fast. He looked at me and said, "Can take a break. I come to you because I'm the lake. Wait, I'm the lake. The living water. All the money you are looking for, I can give you all the cakes. I was so asleep, but he told me that it's time to wake. And awake, I've been sitting still for a while. He told me to shake. I got a gift, I can't always just take ya. Ingen vet alltså. Okej. Vi rappade på engelska. Det är dags på svenska. Svenska, det bästa språket som du kan testa. Testa hela vägen upp till Tensta. Hey. Jag och min broder Abbe. Hej! Han tog den från Skåne till Tensta. Jag spångar med henne och säger det bra. Ja, det är så vi gör i Stockholm ska. Är det så man bara tar i Stockholm? Jo, det är han. Jag riktar man av i Stockholm. Är det så man vet? Ja, vi är i Stockholm. Nej, men det är så du låter i alla fall, så vet jag. Wow. Vad tror du att det är? Jag är från Skåne och bror, jag är så kär. Jag är kär i Gud för han räddade mitt liv. Det är du, bro. Ja. Chilla med min bror Kenneth. Ejo, vad vet ni om det här? Det här är manlighet på riktigt. Det här är Guds rike, förstår du? Se till dem, Kenny. Guds rike har kommit. Det han lovade från hela den vägen. Det är dina pastors. Du skrattade åt mig. Jag kollade tillbaka på dig. Vadå mig? Abbe, Nezer. Han kom hela vägen från Eritrea. Han pratar bara amarin. Eritrea? Etiopien, bro. Ja, bro. Jag tror jag sa Etiopien faktiskt. Etiopien, Addis Abeba. Vad vet du, vi äter injera. Jag och min broder. 1, 2, 3, akta dig. Snälla, akta dig. Jag och Ken, vi brukar äta pasta. Pasta. Det här är min broder från Kongo, Kinshasa.
Han rappar Ängelholm. Ängelholm. Broder, de har ingen koll. Ingen koll. Det spelar ingen roll. För vi lirar bara boll. Okej, det här är inte latch. Säg till djävulen, jag är redo för en match. Hey! Säg till honom, if he wants it, he can catch some hands. Catch some hands from a real man. Hey! Like a wagwan. Tell them that they don't want no problems with this man. Cause I don't think they can understand. Nah. This ain't no little boy ting, it's a big man. Hey! Big man ting, it's a big man ting. Okay. If they wanna lose, I get big man wins. Okay. Big man king, hey. I got big man rings. Hey! So if they want a big man, to the big man ring, yeah. Make the big man sing. Let's go, Kate. Okay. Drop my vocals. Go. Ah, vi tar med det. Ingen. Ah, men ingen vet. Är det så roligt? Nej, ingen vet. Va? Va, vi ska sjunga och greja. Ni ska få lite lördagsgodis sen. Wrap it up. Palla, injera. Jag vill bara rappa om injera. Det finns inget annat som smakar bättre än bara injera. Injera, jag tittar på dig. Du kallar på mig. Jag kollar på dig. Tillsammans vi gör det till en grej. Jag behöver ingen tjej. Vad säger jag bro? Han behöver ingen tjej. Jag behöver ingen tjej. Nej, han vill bara ha en kvinna. För en tjej leder till förlust, en kvinna leder till att vinna. Okay. Det är bara så vi rullar, vi är bara riktiga kingar. Vi bara rullar, säg till dem vi rullar. Vi är bara kungar, det här är hur vi gör det. Det här är hur vi kör bre. Vi är från söder, vi är inte från övre. Jo, vi är från övre. Jag pratade om himlen, vet du vad jag menar? Varje gång vi rappar, det ser ut som att vi renar. Renar hela landet, från all den synd. Säg till dem det är bara Jesus, för han är king. Han är king. Och han kan ta allting. Så säg till dem, come and get what you come and chicken get wings. Come and get chicken wings. Come and get what you need. Han pratade om himlen. Vi sitter här tillsammans. Vi glider i en bilen. I en bilen. Wow. I en bilen. Hey! I en bilen. Vi äter bara bilar. Säg till dem, det är aldrig som de ser oss när vi vilar. Bilar. Vi gillar inte sova. Vi gillar inte sova. Säg till dem, jag kommer med elden som är låga. Säg till dem, det är så vi kör. Kursan, det är låga. De är så låga och vi är så höga. Det här är inte kurs, bro, jag snackar helig ande. Säg till dem, jag rullar med Guds hand. Handen den är här, Guds handen är här. Ge en applåd till min broder Ken. Han är bara min vän. Och sen vill jag ge en kära till Jotam. Kära till Jotam, kära till min bror, det heter Glenn. Han förtjänar Jotam, du förtjänar kära. Jotam, du betyder mycket för oss, Jotam. Okej. Du betyder mycket för mig. Hej! Du betyder mycket för Abbe. He said it. Nej, jag skrev bara, du betyder mycket för mig också. Vad skulle jag göra utan mig? Göteborg? Ja, vad skulle vi göra utan dig? Göteborgska! Göteborgska! Vi saknar, snart får vi bjuda in dig på vårt, nästa avsnitt kanske. Kanske. Ja, Jotam, om du vill komma. Det finns en plats här för dig, Jotam. Jotam, vet du vad? Jotam, det här är till dig, Jotam. Okay, thank you for your time. We're finna leave you. God bless you and walk in your purpose. Peace out. I love you. Okay, mannen, jag tror jag kommer få en bulla på dig. I'm sorry. Axel, I'm sorry. I'm sorry, Abbe. Du går ner med en bulla i skolan, bro. Nej, bro, jag får inte få en bulla. Jag känner det redan. Nej, Abbe. Känn här. Jo, jag I'm sorry, Abbe. I'm so sorry. Okay. Det var jag som hoppade. Kan du trycka?